Insangen arrangerat. Och vad har vi här då? En SCF-kopp. Ja, den tänkte jag att Kim ska ha. Tjacki. Goddagens. Kim Källström, infödd sandvikare. Ville bara önska stort grattis till 100-åringen SCF. Min första fotbollsklubb, så... Grattis på det stora, eller det stora året får man väl säga. Det är ett långt firande det här, så kör hårt. Stort. Har du någon polare med dig idag? Jag var tvungen att släppa hit en sann göteborgare för att franska lite till. Jag ser fan inte, tror jag. Jajamän. Fullt ut liksom. Ja, exakt. Jag tänkte att jag skulle skriva på nu också liksom. Nu när man lagt, ja, vi får se vad som händer. Ja, koppen. Du vet att jag tar provision på lokalen. Ja, du gör det. Ja, men det är jag vill gratulera så mycket också. Grattis. Då skriver vi på det här då. Liten... Titta på den. Wow. Vad skulle du säga? Sannolikheten är bäst. Du måste säga heja mormor också. Heja mormor. Ja. Ja. Härligt. Ja, då ritar vi här. Jag skriver här. Ja, kör vi lite. Får ju plats här. Det var inte den minsta pennan du. Jag skriver nummer 9 från landslaget. Känns rimligt. Ja, nummer 9. Ja, härligt. Så där, vi skriver över lite ikonapop där. Vill du att jag ska också krita vid posten? Skriver jag på... Skriver du över mig då? Jag skriver där inne. Ja. Jag tyckte du var bäst i Djurgården i alla fall. Ja. Men inte. Tack. Ska du skriva på? Vi behöver din autograf. Du kanske blir nästa stjärna. Ska jag hålla? Ska jag hålla här då? Ska du skriva här ovanför mig då? Oj, ja, snyggt. Wow. Vad stod det? Vad blev det för namn? Zoe. Det är ju klart vackraste namnet jag har hört någonsin. Skål för dig. Vi hörs i Sandviken. Hej. Hej.